Kasi yan. Yo mo huli. Ipan mo na agad eh. Just ka-abot ka na, Arjen. Arjen, abot ka din, no? Sing. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Paano po rin ang sa Rosa? Ang kasi, Tagalog! Maligayang bati, maligayang bati, maligayang bati. Pupula pa. Tita po, May. Vad älskade du? Nej, varför du Vänta. Hindi, dapat yun ano eh. Nesta gong ano, dumo si Seiya. Bakit sa TV na ano? Dali na, magsalita ka. I wish Saya Enskar. Odi ka para. Nee, mama, weet het maar gewoon. Ja, Enskar. Den har smält lite. Vad älskade du, Odi? Nej, man kan inte säga. Varför inte? För det blir inte uppfyllt. Men säkert det blir aldrig det. Jo, det kanske. Kanske mamma tänkte så. Men nej, vadå? Jag undrar om han inte ens... Nej, jag vet det. Jag älskade mig. Jag älskar flyttet. Jag älskar mig. Va? Vem vill ha? Ja! Vad gott det var. Det var du som var liten. Mamma, jag tog den. Hon lämnade tillbaka det. Jag vill ha det. Nej, jag vill ha det. Men snälla. Den är bara inte. Vågar inte. Mamma, jag håller bilden. Hey, hindi ano, ay, madumi ang ano mo, bilang mo. Baka maano yung kita mo yung ano niyan, yung gulong niyan. Ay, doon si Erkan. Ano yung gulong? Kasi mo kinakain mo yan. Mami, yung dapat pagkampi. Salit siya. Ako naman, kasama naman ako. Ano mo naman ako. Nej. Jag vill ha den där. Hejsa. Laki naman. Kakaw. Hey. RJ. Alright. Sa alasing. Ate, ikaw? Du måste hålla det så alla ser. Jag vill!